Du har Instagram, precis som jag. Ja. Då kanske du såg att jag la ut ett kort på Reinfeldt som 18-åring för ett tag sedan. Ja. Det var ju väldigt kul, tycker jag, att han är liksom, han är 40 år redan när han är 18. Mm. Bekymrad, humorlös ser han ut. Och oungdomlig. Ja. Till och med tunnhårig. Verkligen. Ja, och det är ju ingenting revolutionerande med det egentligen. Det känns ju inte helt oväntat att Reinfeldt som 18-åring ser oungdomlig ut på något sätt. Nej. Men som ett experiment då, så tog jag fram min gamla skolkatalog för att kolla hur min klass har förändrats från att de var 18 tills nu. Det var rätt intressant. De har förändrats utseendemässigt, men vad jag insåg var att den inre ålder som de hade då, den har de fortfarande. Det är som att varje människa har en konstant inre ålder redan från barndomen nästan, som de sen behåller livet ut. Förstår du? Den yttre åldern förändras, men den inre är samma. Du kan ju tänka efter själv. Det fanns ju de som var kärringar redan i högstadiet. Du vet, de här tjejerna, det fanns något plågat över dem. Och man märkte att de var väldigt, verkligen i osynk med 17-åringarna omkring sig. Och sen när de har blivit nu 38, 39, 42, så börjar de bli harmoniska. För de är jätteglada att det är slut på klubbandet. Och nu kan de istället grilla i lugn och ro på altanen på parmiddagarna. Ja, de har hittat hem, kan man säga. Ja, exakt. De är synkade nu, deras inre och yttre ålder. På samma sätt som det fanns de som pikade när de var 18. Då deras inre ålder och yttre synkade. Och de som hade sin roligaste tid i gymnasiet, de var hela människor då. Det är ju ganska lätt att känna igen en sån person, för de är ofta nostalgiska. Kommer du ihåg språkresan till London? Mm. Själv tänker jag bara, ja, fy fan vad pinsamt det var. Man vill inte alls tänka tillbaka på den där språkresan. Ja. Man känner att man inte var sig själv då. Men det du menar är att varje människa har en inneboende mental ålder. Jag tror din ålder till exempel är exakt nu. Så därför vill jag uppmana dig att njuta nu. Ja, hur länge? När du är i synk. Hur länge kommer jag kunna njuta av det här nu då? 5-6 år kanske. Och du då? Jag tror att min är 65 ungefär. Jag fyller bara 38. Du fyller ändå 40 år snart. Ja. Det är ändå stort. Ja. Men det är på riktigt då, menar jag. Ja, men man har ju undrat länge hur man skulle känna inför 40-årsdagen. Eftersom, jag vet inte hur stort det är nu för tiden, men det fanns ju något som det pratades mycket om som 40-årskrisen när vi var små. Mm. Det är ett begrepp som har försvunnit lite av någon anledning. Men jag känner i alla fall att jag inte har någon 40-årskris. Eftersom jag känner verkligen djupt i min själ att jag börjar bli yngre. Mm. Alltså själsligt. Mm. Eftersom man är väl som äldst egentligen, alltså som, i bemärkelsen som vuxnast, när man är som mest kvävd av småbarnsåren. Ja, så det blir att du blir yngre och yngre nu ju äldre barnen blir. Men är det inte lite så? Alltså, egentligen borde man utgå från när man var som mest vuxen, när man räknar ut sin ålder. För vuxenhet säger så mycket mer än ålder. Förstår du vad jag menar? Mm. Den som är väldigt vuxen är ju helt låst och bygger sitt liv på rutiner och man är fast i någon slags bur. Mm. Medan när man är 55 och alla barn har flyttat hemifrån, så är man ju fri från sånt skit. Mm. Och när man är tonåring så är man ju också fri och levande på ett annat sätt. Mm. Det är nästan så att man skulle skapa en ny skala för när någon frågar hur gammal man är. Alltså svara med utgångspunkt då i plus minus t, utifrån hur långt man befinner sig från den punkt i livet då man är som mest vuxen. Förstår du? Om jag då skulle få frågan hur gammal är du, så skulle jag svara plus 4. Eftersom jag var som mest vuxen när jag var 35. Då förstår man, han är efter sin ultimata vuxenhetspunkt. Medan du kanske är minus 2. Eller hur? Du är, skulle jag gissa, 2 år före din totala vuxenhet. För ni kommer säkert få till barn. Ja. Du kommer vara som mest vuxen om 2 år. Som mest icke dig själv. Alltså mest låst av småbarnsåren. Så jag är minus 2 och du är plus 4? Ja, ungefär va. Mm. Och det betyder att en person som är 15 då har någonting gemensamt med 55-åringen, vilket ju stämmer, för båda är då, den ena är minus 20 och den andra är plus 20. Nej, vänta, nu fattar jag inte. Vadå? Den som... En 15-åring är ju då minus 20. Alltså den är 20 år från att bli som mest vuxen. Okay, ja. Och en 55-åring är ju plus 20. Men hur ska de kunna mötas? Den är 20 år efter. Jo, för de är båda 20. Det säger ju någonting, alltså har man samma siffra, så säger det någonting om likheten. De är lika långt ifrån vuxenheten, fast på varsin sida om den. Så det finns likhet mellan 55-åring och 15-åring.
i deras frihet. Precis som en bebis då, som är minus 35 har vissa likheter med en senil gamling. Som plus 35. Plus 35. Ja. Så vad jag försöker säga är att jag försöker intala mig själv i alla fall. Jag är inte 40 nu. Nej. Jag fyller inte 40 utan jag fyller plus 4. Så du säger precis, varje år som går så blir du gladare. Men skulle en bebis som är minus 35 kunna umgås då med en senil gubbe som är plus 35? Ser man ju exempel på. Att det händer? Ja, men jag har varit hemma med, när Belle var riktigt liten, hos min gamla mormor. Ja. Och de har ju väldigt fin kommunikation. Jag tycker om det där verkligen. Ja, men det var bara en parentes. Hur ska vi göra så att du kommer ur den här mörka perioden då? Nej, jag vet inte vad man ska göra. Men det finns ju också ljusa saker. Det har ju hänt en...